år. Idag är det avsnitt 127 av Destroyer Live. Välkommen, yes. Nils och Alexander. Ja. Tack så mycket. Tack, och då hoppar vi på ett mycket bättre år än det som har varit. Just det. Nu ska vi komma i form och vi ska bli en bättre version av oss själva. Och vi hoppas på ett händelserikt år. Förra året, 2020, var ju händelserikt. Och då kom jag i form. Då kom du i form. Ja, härligt, härligt. Ja, jag har precis varit ute och sprungit, men det är en annan historia. Men ja, vad ska vi säga? Vi gillar ju att prata Kiss här och ja, nu har Kiss, du skett, nu har du skett nå då. Men ja, precis. Exakt. Dubai, Dubai. Ja, Dubai. Kiss har spelat på en ny kontinent, eller vad blir det? Ny världsdel. Ja, för min del så kan jag säga si det med en gång att så är vi färdiga med det, att jag syns inte de borde ha spilt där i det hela tatt. Men det är väldigt många grunder. Okej, okay, varför då? Varför ta det snabbt? Nej, bara typ vart slags land det är, vart slags styresätt de har, kvinnors möjligheter, straffreaktioner på helt dumme ting. Det är väldigt väldigt muslimsk land med väldigt muslimska lover, alltså det är ju inte närheten av demokrati, så det. Sen har de väldigt mycket arbetare som kommer utifrån och jobbar i Dubai också, som får så här väldigt dåligt betalt och sånt där, jag hört talas om. Och det är väldigt mycket liksom folk som arbetar i Dubai, vad jag fattar det som. Som ja, ja. Det är ju bara som Las Vegas utgången av Saudiarabien nästan, sånt och sådär. Ja, men för er som inte brukar titta på oss här, så välkommen till gnällpodden här när vi är tre gubbar som gnäller. Nej, men jag syns vi tar det först, så är vi stort sett färdig med det, och då kan vi koncentrera oss om egentligen vad som skedde. Ja. Nej, men vi är väl överens om att det är en annan marknad och det är ett annat typ av land. Vi vet ju om, vi som också idrottsintresserar vet ju att och fotbolls-VM ska väl spelas i det var inte i Dubai var det skulle spelas, men det vissa typer av evenemang hamnar i den här delen av världen på konstiga sätt, så att ja, men det är jävligt mycket pengar där, och det är ju grunden till att Kiss spelar där. Det är pengarna som styr som allting annat, så att det är ju så. Men vad har vi här nu då? Jo, vi har alltså det händer ingenting, och så får vi en nyhet att Kiss ska göra en konsert på alla ställen. Så är det i Dubai man ska göra en konsert under de här rådande omständigheterna. Och det fick vi veta ungefär för en månad sedan, va? Kan det vara, va? Ja, i november. Ja, november. Ja, precis. Och att Kiss ska genomföra en konsert. Och det har man nu gjort. Och man har till och med kommit hem och hela den här biten. Och man skulle ha spelat i Dubai från första början för några år sedan. För att på en kryssning för ett antal år sedan så dök det upp en lista med turnédatum. Men då ställde man in den turnén för att då hände ju den här terrorattacken i Paris. Och på den listan där så fanns ju Dubai med den gången. Just det. Det kunde detta ha varit 2016 eller någonting, eller det kunde ha varit, jag kommer inte ihåg exakt, men då fanns Dubai med där, och då skulle man egentligen enligt originalplanen spelat där. Okej. Okay. Mm. Ja. Men jag tror att det kan vara då när den här Europaturnén 2016 skulle varit, va? Under det året som blev framtiden. Dubai fanns med i den turnélistan ihop med Europadatumen, så fanns Dubai. Det kommer jag ihåg, för jag var på kryssningen då, och då dök en massa eller städer upp. Ja. Var det inte Jim Simmons som gick runt och visade? Jo, jag tror faktiskt att det var någon norrman som hade fotat av Jims telefon eller någonting. Eller något sånt där. Ja, det stämmer. Absolut första som kom ut då, tror jag. Något sånt där. Ja. Ja, men de fick ju lov av Jim också, så det var ju helt rätt. Ja. Ja. Men i det här läget så är ju konsertstan är ju lite speciell, men
det som gör konserten speciell är ju att Kiss är de enda som egentligen gör en konsert andra halvåret 2020. Mer eller mindre i alla fall som det talas om och där det blir uppmärksamhet då. Ja, men jag vet inte. Ja. Det kan ju hända att det är på grund av vi lever i vår egen lilla bubbla då, för det är många som har haft streamingkonserter, så om det är någon andra som har gjort några stora ting, det vet inte jag alltså. Nej, alltså jag är lite dåligt uppdaterad, men det borde väl varit någon sån här Las Vegas-konsert på nyår tycker man eller sånt där, eller det borde varit några sådana grejer. Jag har ingen koll alls faktiskt, men det borde ja, liksom... Men jag inbillar mig att han spelade någon konsert på nyår, runt nyår, nyårsafton eller något sånt. Vad heter han där Baby Baby Baby-fyren igen? Jag har ingen aning vem vi pratar om. Han som är sån där... tenåringsidol... Justin okay. Bieber. Ja, det är möjligt. Ja, jag tror han skulle göra någon sån där första konsert på en evigt, om det var på nyttsaften eller om det var rätt före eller något rätt efter, det är jag inte säker på, men... Ja, okej. Okay. Nej, men vet du, att Kiss gör en konsert, det är ju bra för alla som älskar Kiss, de som hatar Kiss och de som älskar att hata på internet och de som, ja, alla andra. Så att det har ju funnits någonting för alla här. De som avskyr att Kiss gör någonting överhuvudtaget, de har ju fått luft under vingarna här under några dagar och kunna sitta och skriva och hata. Usch, det var bättre 74 och bla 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 och sånt där. Men vi pratade om i ett tidigare avsnitt om hur häftigt det var med AC/DC som gav ut en skiva och man kände sig lite avundsjuk som fan, att tänk om Kiss hade gjort en sån här sak. Men nu har i alla fall Kiss gjort någonting och man har gjort en jävligt häftig konsert och man har gjort en konsert den här stylen som vi Kiss-fans älskar. Alltså vi tänker ju postertidningar och vi tänker ja, att allt Kiss gör är världsstort. Och den här gången så var det faktiskt ganska stort. Det var en ganska stor scen. Det var påkostat. Och det var... Sen kan jag säga en sak också som jag har förstått det som bland den breda massan. Som kanske inte är lika nördiga som vi är. Att det är nog flera stycken som har trott att det här är sista Kiss-konserten. För att de har kallat det för något... Goodbye, någonting hette det. Så att det var flera stycken som har skrivit på Facebook som bara är sig lite lagom intresserade som hade sett konserten. Att ja, nu har vi sett den sista Kiss-konserten. Liksom. Nu har Kiss lagt av. Liksom. Det var flera som skrev. Ja. Och det har de ju inte. Utan, så att det, vad vi vet i alla fall. Så att det har nog blivit en lite missuppfattning där bland folk som inte är lika insatta i det som vi är. Mm. Men det är ju... Kiss har inget emot att det blir en sån missuppfattning på något sätt. Jag tyckte att det var ganska kul för att jag fick lite förfrågningar under dagen bland så här vanligt folk, ungefär den du beskrev, som frågade mig gärna och som faktiskt var sugna och köpa den här streamen eller ta reda på hur man kunde se konsern och sen efterhand tyckte att fan vad fräckt, vilken show Kiss bjöd på henne. Så att det är ju... Ja, det är i alla fall relativt många som har förstått att det har försiggått något. Dagen efter konsern så har det ju varit ute i svensk media i alla fall artiklar om att Kiss slog världsrekord och hej och hå och sådär. Så att, Men jag ska säga så också att Nils och Magnus, ni såg ju konserten live och jag har sett massa grejer i efterhand. Men i början av konserten så var inte allt med, va? Eller hur var det? Man kom in lite... Nej, men hvis jag säger generellt då, att det som egentligen skuffade mig mest med hela konserten, att jag syns faktiskt det var nog så... Till att vara en streamingkonsert och det ska vara så professionellt och så många, så syns jag det var rimligt dåligt genomfört, alltså. Okej. Men alltså jag... När jag var ute och sprang här nu innan så försökte jag tänka lite djupare och tänker på Eurovision och Melodifestivalen eller vad heter det? Grand Prix, vad heter det i Norge? Ja. Alltså, tänker att det ska spelas 25 låtar
Och de repeterar alla kameravinklar i flera dagar på varje bidrag, varje låt. Och man kan inte, en rockkonsert är ingen melodifestival, alltså Eurovision. Och till och med i de här Eurovision så blir det ju fel, trots att varenda kameravinkel är bestämd innan. Jo. Det är bestämt att du ska sjunga där och sen ska du titta dit Jo, men det är klart, men du kan säga sån där, bara det att det grejer och poängen att det som var är att för det första så kör de en times infomercial om Dubai som egentligen väldigt mycket av det som var först hade varit helt ok på, som bonusbord på en Blu-ray, men den er totalt uintressant før når du sitter og venter på noe. Ja, men la meg bli ferdig. Og så greier du å gå glipp av begynnelsen av selve konserten på grunn av at du sender noe så kjedelig skit som det der. Jeg synes det, mye av det hadde vært kult, altså, som bonusting, eller eventuelt sendt etterpå, men det, og jeg synes det at de har de der reklamene for Dubai, og forteller at Dubai og sånn er kult, det, men poenget at det der kunne vært en halvtime, ja. Og så kunne de heller satt av, sørget for at det var såpass mye tid før konserten skulle begynne, sånn at du rett og slett hadde hatt 5 minutter hvor du nesten satt og tvinnet tomler og bare satt og så på scenen og satt og forventet at dette blir kult, dette blir kult, dette blir kult. Men poenget er at du gikk jo fra den dokumentaren til konserten på den måten at det ble det helvete sant i klimakset. Og en ting til, når de først bruker penger på å lage en sånn intro, så plukker du ikke ned en hel haug filmer med dårlig oppløsning fra YouTube og viser av Kiss fra 70-tallet, altså. Jeg bare satt og ristet på huet at dette går faen ikke an, altså. Dette er som dette kunne du og jeg gjort bedre, altså. Ja, jeg ser det på olika sätt. Jag ser det som en säkerhetsåtgärd att man börjar med en lång period där folk har möjlighet att koppla upp sig. Folk är nervösa. Man vet ju om bara när det ska vara någonting i arbetslivet att man ska koppla upp sig och vara med på via Skype eller Teams eller vad det nu heter. Att man behöver en startsträcka, att alla som har köpt hinner logga in, får det fungera. Får man inte fungera kan man ringa en kompis, hjälp mig, jag vet inte hur jag ska göra, eller en granne kan komma och koppla upp och sånt där. Så att hela den här förprogrammet, det är på något sätt för att folk ska sitta och vänta. För hade man gått jättetydligt ut att nu kommer det vara en timmars förprogram som inte är så himla viktigt, då hade folk väntat. Så att det här var viktigt, tror jag, för att de inte skulle behöva få massa stämningar, kanske inte stämningar, men att folk vill ha sina pengar tillbaka. För ja, jag kom in efter 7:e låten och hela den biten. Och det är helt kult, men gör det som att du genomför en professionell sändning, att detta var totalt amatör, alltså. Ja. Och det jag också har litt problemet med utover selve konserten, og det har jo ikke noe med selve konserten å gjøre, er at når de skryter på seg at de har så jævla mye kameraer, og det, mye av den redigeringen utover med kameravinkler og sånn, var også jævlig amatørmessig, altså. Ja, men det er jo så her at jeg gissar at for at det skal bli riktig, riktig bra, så behøves det jo være någon som kan låtarna innan och utan till, kan Kiss rörelseschema, kan historiken i alla låtar och hur det fungerar och vad medlemmarna brukar göra i vissa delar av låtarna. Ja, för det har man ju märkt på andra Kiss-konserter att där har det ju varit massa lokala folk och då har de ju fått
fått förklara nästan. De vet ju nästan inte vem som är vem. Nej. Utan, nej, du ska sköta sökljuset eller följespotten på Jim Simmons. Så har vi med Jim Simmons. Ja, men det är han med tungan. Jaha, okej. Okay. Ja, det ska du sköta. Så, att, så har det varit på en del andra Kiss-konserter att de som sköter följespotten och sånt, de har nästan ingen aning om vilka Kiss är. Utan de gör bara ett jobb liksom. Ja. Mm. Och här är det då ett filmteam som får på sig det här uppdraget att sköta det här. Och de har säkert jättefina meriter till höger och vänster. Sådär. Så att man måste förstå hur det blir. För att jag menar, ta kameravinkeln när Jim Simmons ska spruta eld. Jag menar, det var en av de märkligaste kameravinklarna man har sett på en eldsprutning någonsin. Det kanske man kan fixa till en eventuell DVD-utgåva om man nu då tycker att det är viktigt och om det är så att det är någon från Kiss-lägret typ Tommy Thayer eller någon som går igenom allt material här. Men... Ja, det får vi hoppas, för visst de faktiskt hade så många kameror som de påstod att de hade, så må de ha massa material att välja till en Blu-ray eller DVD, och det kan ju faktiskt bli jävligt kul hvis det du får hvis det som hamnar på det färdiga produktet faktiskt är helt andra, väldigt mycket andra feeds och väldigt mycket kulare kameravinklar än det som var på direktsändningen. Ja, för eldsprutningen är en sån klassiker, för det har man ju sett en del på gamla konserter. Att det finns ju till och med några konserter där de missar eldsprutningen, för då är väl de som filmat, de har inte koll på vad som kommer att hända. Jag har ett bra exempel nu, men jag vet att det finns några gamla spelningar där de nästan har missat det. För att de filmar någon annan medlem och sådär liksom och så. Så att det är en sån klassisk. Nej, men ta 100,000 years. Alltså det här första eldflammorna som alla vi som är Kiss-fans vet om, att det är ju det som den låten... kanske varför den var med på denna koncern är ju för att den funkar så bra och med eld och hela den här biten. På första sekvensen så är det ju en inzoomad bild på Paul Stanley. Jag vet inte om det är hans skor eller någonting när första eldflammorna kommer upp. Sen är de ju med på de två eller tre sista av de här när han frågar om alla mår bra och sånt här. Jag minns ju, om man tar Animalize-videon som var fantastisk 1984. Jag kommer ihåg när Iron Maiden kom med sin live-video då, från sin live-skiva. Vilka förväntningar man hade då på Iron Maiden. Och där var det ju bara massa kameraåkningar och långt utifrån. Och jämför man Iron Maiden 1985 Live After Death med Animalize-videon så är det ju... Kiss vinner ju med 1000-0 om man skulle prata sportspråk. Va? Alltså det är ju hur jag menar, det viktigaste är inte hur många kameror man har, utan det är ju att kamerorna är bra riktade och nära och att man får en närhet. Men samtidigt syns det är mycket av problemet här också, att det var att när de burde vara långt borta för att visa hur mycket effekter det var, så var det faktiskt inte det. Det är sånt så speciellt på under och det faktiskt något det jag syns var det vanskligaste med hela konserten på när de spelade Rock and Roll Night, så är det då hade de plötsligt mindre fyrverkeri explosiv på scenen än det de plejer att ha, så det var så där för fyrverkeri så fick du nästan känslan att det nästan var mindre show än det de plejer att vara. Ja. Ja, okej. Okay. Och sen har du bland annat i där något av det som är kulest på Rock and Roll Night är ju det där gnistregnet som kommer. Det hade du med ingenting av. Nej. Sen hade de ju i Rock and Roll Night hade de ju inga de hade några närbilder, men det var i sekvenser som var rätt typ på Eric Singer när han alltså. Det var inte synkat alls bra i Rock'n'Roll Night. Men sen var det ju också under konserten vid några tillfällen. Så trodde ju producenterna att det skulle smälla. Och jag vet ju om att ja, men här kommer det inte komma några raketer eller någonting. Mm. Sådär. Och så gjorde de såna här utzoomningar och sådär. Så att ur den synvinkeln så var det
lite ljummet här. Jag gissar ju varför det har blivit fel. Jag tror ju med starten, det som Alexander undrade, det var ju så här att jag och många andra kände ju också, vad fasiken vad som händer nu? Och sen så går ju folk in på sociala medier under livekonserten och så får man ju reda på, aha, det är inte bara mig det var fel på, för jag undrade, tittar jag bort jättelänge, för jag fattar inte heller vad som hände. Helt plötsligt var det var någon helt ointressant intervju och helt plötsligt så ser man Gene Simmons börja sänkas ner och man är mitt i Detroit Rock City. Jag tänkte ju att jag hade gjort något fel här, men ja, jag blev väldigt skuffad för jag hade förväntat att se mer av hon som kryp över scenen. Ja. Alltså, om man bara ska dra det i korthet då, vad det här förprogrammet gick ut på, det var ju att Paul Stanley och Gene Simmons skulle förklara att Dubai är ett utmärkt ställe att åka och besöka och att jo, jag menar, landet Dubai vill väl få någonting tillbaka, så ja. Det är inte så konstigt. Det är liksom... De har betalt mycket. Jag ska vända på att Emiraten har betalt lika mycket för den reklamfilmen som de har fått betalt för den konserten. Så är det. Och det här vet vi ju att så här funkar ju med alla typer av evenemang, vad det än är. Oj, nu satt du där själv på paus där. Ja. Fick du telefon då eller? Ja, jag fick ett telefonsamtal, så därför så var jag tvungen att trycka bort det. Men nu ser jag inte Nils. Ja, men jag ser båda. Var det Gene Simmons som ringde? Eller var det Gene som ringde? Jag ser inte Nils, utan jag ser bara Magnus nu. Ja, jag ser alla tre. Jag ser alla. Så... Ja, men jag kan meddela att Nils ser strålande ut, Alexander. Men det var Gene Simmons som ringde igen, eller? Nej, det var inte. Det var Mattias. Aj, ja. Mattias Simmons. Jag vet inte hur jag får ordning på det här. Vi ser om jag trycker på min bild där. Nej, det händer ingenting heller. Inte på... För nu ser jag bara den här runda bilden på Gino och Nils. Den symbolen, den ser jag bara. Okej, men vänta lite då. Så stoppar du. Så... Visst... Ja. Okay. Ja, just det. Var var vi någonstans? Jag sa någonting, va? Ja, Skype var Skype. Då vill vi fortsätta. Just det, nu ska jag komma ihåg vad det var vi pratade om. Jo, men jag tänker så här att varför det blev fel, det var ju, nu gör jag en killgissning, att jag tänker väl att man ändå sänder ut det här med några minuters fördröjning för att ha säkerställt att allt går som det ska på en konsert och att man på något sätt har fått igång livesändningen lite för tidigt. Och så har man suttit där och tryckt och så har det bara kommit igång och så, oj shit, vad hände? Nej, nu kan vi inte släppa. Nu måste vi köra på, att det är någon riktigt så här mänsklig faktor som har gjort att det har blivit ja, men det är ju fortsatt amatör då. Ja, det är det. Ja. Den mänskliga faktorn borde inte få finnas. Den mänskliga faktorn. Men vi var inne och pratade om det här förprogrammet då. Paul och Gene ska säga välvalda saker om Dubai och sen så kommer in lite småklipp med Kiss historia och bla bla bla, och sen så kvoterar man in två tanter och deras och en av döttrarna här. Man väljer alltså tre kvinnor som ska kommentera Kiss och frågan är ju, vill man visa att det kan vara kvinnor på plats i Dubai? Är det det man vill visa? Vill man visa att det är kvinnor också gillar rockbandet Kiss? Och de var i alla fall så pass välfostrade så att de pratade ju i samma termer om att det var kul att vara där och hej och hå och sådär. Så att det gick ju samma tema, att det var en PR för hela eventet. Ja. Eller? Det var grejt, men hur bra PR det var med de som blev utvalt, det är en annan sak. Har Magnus stoppat nu? Många det var som liksom
som såg det. Nå stoppa allt hos mig ett litet ögonblick, men det är gött. Ja, hör du mig? Ta det en gång till. Ska vi ta om det en gång till, okej? Okay? Ja. Vet vi hur många det var som var på plats och såg detta live, så att säga? Har vi någon koll på det? För med de platserna var ju svindyra, eller hur vet vi någonting om det? Nej, jag aner inte, men det virkade som att de var nog så fullt, och de som var... Det var ju inte bara de som var på hotellrummen, det var ju också sådana där VIP-platser nede på sidan av bassängen och bak bassängen. Okej. Okay. Ja, precis. Det från Europa som var där, eller har vi någon koll på det? Alltså, jag vet i så fall att det var någon från Nederland, och vokalisten i Rammstein var där. Okej. Okay. Okay. Ja. Ja, det är... Alexander, eller så här, Nils, du pratade om att vi var ett muslims land och hela den här biten, alltså jag hade ju ändå kanske någonstans förväntat mig att de skulle filma från någon balkong där någon står och diggar, och kanske till och med några med de här kläderna och sånt, men alltså det var ju inte en enda oljemiljonär, eller ja, de är inte miljonärer, de är mer än miljonärer, men alltså det har man ju alltid sett på andra typer av evenemang, att någon kungafamilj eller något sitter och vinkar och sitter där med sina vita rockar och sånt där, men det var ju inget sånt, va, eller? Nej, men det är väl lite fokus på att de hade så jävla mycket covid-fokus heller, så jag tror det var liksom om att göra och visa minst möjligt folk. Det reagerade jag faktiskt på i dokumentaren. Det var grejt att de hade med något om det, men det blev så jävla mycket om det covid-grejen. Nu sitter vi här på nyttårsafton och ska kosa oss, alltså, vi tränger inte att minnas så jävla mycket på covid för det. Men det var ju också i det här paketet för att tysta eventuella kritiker, att man slängde det här ansiktet hela tiden på det här programmet. Men jag syns det blev lite mye. Ja, Jim Simon satt ju och höll i sin mask, och Paul Stanley pratade ju bara. Men vi hade ju Doc McGee som var med och pratade, och han var ju riktigt, riktigt tunn. Han såg ut och tappat många kilo. Han såg ut som en liten hobbit. Ja, han var nästan inte att känna igen. Han såg ändå fräsch. Han var Jean väldigt fitt också. De bilderna man såg om när han var osminkad, om man säger så. Så jag tycker att det var liksom... Ja, deras masterfotograf då var ju på plats återigen. Vad heter han? Ross Halfin. Ja, precis. Och han fotar ju väldigt mycket svartvitt också, och han fotar ju mycket med olika vinklar underifrån, och underifrån kan ju vem som helst se väldigt slimmad ut, men precis som ni är inne på, Jim Simmons såg ju otroligt. Han har gått med i turer, tänker jag. Ja, exakt. Han såg ju väldigt slim ut alltså. Ja, det var underbart, och de här turerna i skogen, i kanadensiska skogen, har ju också gjort bra för håret där, så där kanske jag och Alexander, vi kanske skulle åka dit och gå också lite, för det såg ju han såg väldigt, väldigt bra ut. Det enaste var att jag syns kanske det var lite flatterande lys på när han blev intervjuad i Dubai, för det, när han fick så mycket dagsljus rätt på, så särskilt när du såg från sidan, så han väldigt, väldigt gammal ut. Alltså. Ja. Han är ju gammal också. Han är ju gammal, men han också. Så äldre ut än det han tränger att se ut på. Men liksom, när du får lys hud och massa leverfläckar, så är det... Men någon i Kiss-teamet som borde vara med, i Sverige heter ju tv-programmet Biggest Loser, det är Erik Singer, alltså de här kamerorna som filmar han bakifrån på, det är inte till hans fördel, alltså han har ju lagt på sig riktigt mycket, Erik Singer, alltså det han är ju en
Han är ju en tjock trummis nu, tyvärr. Kiss är ju mycket visuellt, och då förväntar man sig på något sätt att de ska hålla sig i form. Paul och Gene kräver man ju att de ska göra det, och så tycker man att det är okej att Gene Simmons har växt och blivit större, men Eric och Tommy på något sätt, de, vi tycker ju att de är arbetare och de ska bara lyda order, och någonstans så borde Eric Singer också kanske gå i skogen i Kanada lite under våren. Jag syns det var lite morsomt, för jag såg någon kommentarer på nett under konserten, och så var det, det vet väl också vem det är i Sverige, så Venke Myhre på trummor. Ja, just det. Med den på, och det är liksom, det är så tydligt att det är perik och sånt. Ja, det. Det. Ja, men exakt, det är det. Om vi går till hur de såg ut, alltså Eric Singer får ju ta kamma sig, som man säger i Sverige, men han hade ju, han satt ju i sin tröja nästan hela konserten där med Ja, men har han brukt den? Det är möjligt att han har brukt den för på turnén, men det såg nästan ut som en slags bluse. Ja, den såg väldigt annorlunda ut, det reagerar jag på också. Nu alltså, ja. Det, man borde ha koll på, efter alla gig man har sett på den här turnén, så borde man ha koll på hur han brukar se ut, men den såg liksom, hans outfit såg lite annorlunda ut, gjorde den. Men det kan ju hända att han har att de har prövat det han har haft på förr, och så har han nu under covid-tiden att han sitter så mycket hemma och spist godis, att det finner ut att detta är så inte bra ut, du må ha något annat. Ja, han hade ju på sig den vid några tillfällen under konserten, jag vet inte om under Beth och när han gick ut på scen och sådär, men det såg ju nästan ut som att han satt i en t-shirt. Ja, med någon glitter på. Och någonstans så kan jag tycka att det inte är okej. Alltså Kiss är ju ändå scenkläder på något sätt. Ja, men vi gnäller där nu, eller hur? Ja, men vi gör det. Men det... Men... Vi spelar... Dagen innan vi spelade in det här så satt jag och kollade på hela konserten, och jag blev jäkligt glad för att när jag lyssnade på hur det lät och hur det såg ut, så tycker jag ändå att det var förbaskat bra. Det var jättebra. Jag är positiv till konserten. Jag tyckte till att vara, ja, till att vara Kiss 2020 så är jag helt enig i det. Mm. Ja, och jag ska ju säga igen att jag har bara sett några låtar i efterhand här och där, och jag kan väl tycka, jag är nog lite mer gnälligare, tror jag. Jag tycker nog ändå att det är medelmåttigt liksom. Det var okej, men inte mer, så känner jag. Ja. Mina förväntningar är inte så höga, så jag inser ju att spela utan publik, det kan aldrig bli som att spela med publik, för det är ändå något speciellt att stå och uppträda, och du får en viss form av kontakt med publiken som är nära, och hela den här biten, det kan du inte få på en sån här typ av spelning, men jag tycker ändå... det är som en fotbollsmatch utan publik, det är ungefär samma sak, jag menar, ja. När de spelar och allt, och det ekar i hela stadion, eller, och de spelar och det är 70 000 på läktaren, det är lite skillnad liksom. Ja. Och en storlek på en scen påverkar inte om det är bra eller dåligt. Alltså, jag menar, en större scen behöver inte betyda att det är bra, men det var ändå en... Alltså, det absolut häftigaste med hela evenemanget, det var att vi satt folk som gillar bandet samtidigt på olika platser runt om i världen och var förväntansfulla, och vi satt och upplevde saker tillsammans. Det tycker jag är den stora, det är den häftiga grejen, att vi någon timme innan så är man nervös och spännande, och sen sitter man och upplever någonting, och så vet man att det är väldigt många andra runt om i världen som gör det. Holland, Tyskland, Sverige, Norge, USA, ja, Kina, alltså överallt. Och det är en häftig stund, helt enkelt. Och det tycker jag är... Ja, sen fick ju inte Gene Simmons spotta blod, eller? Nej. Nej, och texter blev censurerat, men det är ju...
Og jeg synes det, når blodspitting er borte, det synes jeg er noe av det kuleste under hele konserten, så det synes jeg er nedtur, altså. Men akkurat det at de sensurerte tekstene litt, det er jo ikke så problematisk med, men... Det är snarare roligt att det händer såna saker, eftersom det ändå är minimalt med förändringar, så är det ju faktiskt ganska kul. Nu är det ju kul att lyssna på Girl Thunder från Dubai, för att han sjunger andra textrader, så det gör ju Dubai Girl Thunder speciell, den låten. Så att i min värld, 1000 years. Ja, just det, där var det också, precis. Så att men vad säger vi om setlistan då? Alltså den är ju väldigt lik det de har presenterat på vi fick ju Strutter fick vi här. Mm. Men annars är ju setlistan väldigt lik det vi fått på turnén i övrigt, eller hur? Ja, nej, men alltså det börjar ju med att Gene Simmons sprider den här setlistan själv då, och det gör man ju i min bok, så gör man ju det av en anledning. Det är för att någonstans att vi Die Hard ska ha koll vad setlisten är och inte bli så besvikna. Mm. För det är ju bara vi som bryr oss om det. Gemene man bryr sig inte om setlisten. Men, så att där, vi visste ju redan inför konserten att det antagligen inte blir någonting. Setlisten är... Alltså hade... Jag hade gärna haft med Hide Your Heart och Crazy Crazy Night också i de här låtarna. Sen, ja. Ja, men jag tänker också i förhåll till, vi kan se att den är lik i förhåll till End of the Tour, End of the Road, menar jag. Setlisten. Men allikevel, han kommer ju på Blu-ray och DVD då, men om han kommer på vinyl och CD också, så har setlisten såpass forskjellig fra Vegas-konserten at det er rimelig greit allikevel. Mm. Det er sant, det er sant. Ja, men... Så, av den anledningen at de skal slippe den då i olika sammanhang då, på vinyl og Blu-ray och så vidare, så kanske det har varit roligt att slänga in någonting annat, just för att de vet att den här kommer ges ut och att den kommer liksom att den dokumenteras så väl, så att då kan man tycka att det kanske har varit kul. Alltså nu är det som Magnus sa, att det är ju egentligen bara vi som bryr oss om sånt. De kunde lika gärna kört lika tapp 4 gånger och mainstream-publiken hade inte brytt sig. Men liksom, man kan tycka ändå, när de ändå har den chansen att det dokumenteras så väl, så tycker man kanske att de borde ha lagt in någon mer udda låt kanske. Kan man... Ja, det är... jag hade ju en önskan att de skulle plocka fram och damma av så som man gjorde på Unplugged-skivan. Där man gjorde exempelvis Coming Home. Den lyfte man fram och gjorde till en superlåt. Jag menar, den var ju helt bortglömd. Man upptäckte ju ganska tidigt att den låten funkade skitbra som öppning på alla de här. Ja, men det var ju lite grann samma sak som Going Blind. Den fick ju en revival också tack vare att de körde den på Unplugged och så vidare. Ja, och det hade ju varit kul om Kiss hade vågat lyfta in en sån typ av låt och lyft upp den så här. Men samtidigt ser du så här, man har fått jävligt bra betalt och man har inte turnerat på 10 månader och det är ingen som har betalt för att man ska spela en viss typ av låtar. Jag menar, hade det varit Kiss-fans som har legat bakom hela den här... Jag menar, hade det här hänt i Sverige eller Norge, så kanske det hade funnits någon baktanke att ja, men jag vill nog att vi tycker nog att ni borde spela 3 låtar som ni inte brukar göra. Här har det inte funnits med det i dealen, så därför har det inte blivit så, gissar jag. Men det var kul att du fick Strutter då. Det var, du kan ju precis säga det är närmast du kom med deep cut då. Ja, så är det ju. När spelar de den senast live? Det husker jag inte. Det blir en stund sedan, okej? Ja, och då snackar jag inte Kiss Cruise eller någonting, utan det är ju bra länge sedan. Och den kom ju in i ett, var det efter Beth var det, va? Eller var det ännu längre? Ja, men det som är att det har ju varit en av de låtarna Paul har haft störst problem med att synga. Ja,
Och där hörte du forskjellen på att antagligen att det var en god del typer på det andra då, för det vokalen var drastiskt mycket dåligare plötsligt på Strutter än det det var på det andra. Ja. Ja, men så är det. Men genom ett mirakel så kommer säkert den låta bättre när DVD:n kommer och det andra släpps. Så att, men vi hade ju också en hel, alltså Kiss var ju inte hemliga dagen före heller på något sätt, för allt kom ut, folk filmade ju från sina balkonger och sånt vad Kiss hade för sig dagen innan och sånt. Jag trodde nog faktiskt att Kiss skulle uppträda med smink och köra hela showen någon dag innan också faktiskt, men det gjorde man inte, va? Nej. Men nej, vi får kom ut massa grejer från soundcheck och sånt, kom det väl ut massa grejer ifrån och... Vi får hoppa. Jag hoppas att när Blu-rayen och DVD:n kommer att det kommer en del klipp från det också, för det hade varit jävligt kul i så fall. Ja. Precis. Men Kiss var ju duktigt övervakade under hela vet du, vistelsen i Dubai, så att det har ju filmats väldigt väldigt mycket. Men sen är det ju speciella tider här med covid-19 och sånt. Det gör ju att det ändå kommer säkert vara begränsat med häftigt material, gissar jag på något sätt då. Men när jag tittade på creditlistan efter det här, så verkar ju väldigt många av det normala Kiss-crewet var ju på plats och var med och servade och jobbade i alla fall i stora delar. Johan Flygare var med på törn också. Mm. Ja, precis. Julian och det var en del på, det var en 250 av det där dyraste VIP-packen omtrent som var på slutet. Precis, och det betyder ju att man har fått in bara på de här 250 då, så är det ju $250,000 då som man har fått in då, och det är ju lite över 2 miljoner kronor, svenska kronor då. Bara på de här 250. Och alla de som satt under livesändningen som satt och så, det är bara 10 000, 11 000 som ser på grund av att de fick upp det talet. Det är på grund av att de så på den ena servern. Det körde massa servrar, sånt så det... Ja, så funkar det. Ja. Precis, för man kan inte ha allt på en server. Nej, för då kraschar med så många människor. Då kraschar det, precis. För jag menar, det är ju bara att se vad som hände på Kiss Online när de skulle presentera det här. Mm. Då kraschade Kiss Online, så att det... Men en ting som också, han... fyren från Guinness Book of Records, han borde aldrig varit tatt upp på den scenen, alltså. Det kunde du fortalt efterpå. Det är nog av det mest det var det allt stoppa. Ja. Ja, det var lite märkligt, men samtidigt så är det ju, det var ju det som gjorde att Kiss fick all uppmärksamhet i hela världen. Alla de här små reportagen som har dykt upp. Annars hade de inte skrivit om det i svensk media exempelvis. Hade det inte varit de här två rekorden, så hade Kiss inte ens blivit omnämnda efteråt i media och sånt här. Så det är ju men det kunde du gått ut med en pressemelding efterpå. Alltså. Ja, men det... Ja. Det var ganska dåligt det klippet ihop. Paul Stanley började tycka i slutet att det tog lång tid, så han började nästan prata innan han var klar. Ja, man hade ju inte något att säga. Nej, det var... Men vad fan, om du hade varit med... bli dit flygen från Norge och ja, du ska vara representant för Guinness och stå på scen med Kiss, då hade du väl också babblat på, eller? Jag hade väl förstått lite mer dynamiken i ett Kiss-show. Jo. Men jag menar, nu kommer det här i nästa upplaga, 2022 års upplaga av Guinness rekordbok, så kommer ju Kiss vara med, och det kommer vara med en bild när han står där och hej, och sen hur han har mätt de här eld, jag menar det vet vi ingenting om, men alltså det känns ju som ett litet sådär, ja jag vet inte.
Og er det en rekord som kommer med i boka i det hele tatt? Det er masse rekorder som ikke kommer med i boka også, altså. Absolut, men det här kommer ju komma med. Det är när de har bilder och Kiss som är, jag menar, ja, självklart, om du äter mest myror i världen så kanske inte det kommer med ena, men alltså, äta myror, men det här kommer komma med, garantera, framförallt när de gjorde det så här lite tungt i så, men ja, man får ta det för vad det är, men jag håller med. Sen mellansnacken och sånt, det blir ju lite annorlunda när man inte står och pratar inför någon publik och sådär. I Do You Love Me så gick ju Tommy in och sjöng det i början där, som inte Paul sjöng då. Det var väl vettigt. Ja, själva konserten sån musikalt syns jag stort. Jag är enig i det där att det kanske... Det at det ikke hadde publikum rett foran seg, gjorde det at du følte at det ikke kanskje fikk samme tenningen som de ville fått ellers, men sånn, i det store det hele synes jeg konserten i seg selv var en rimelig grei konsert, altså. Det var kanskje ikke det beste jeg har sett av Kiss, av dagens Kiss, men det var absolutt ikke det dårligste heller. Nej, jag tyckte att det var återigen, det var jättebra med att det är 2020. Jag menar, det går inte att jämföra med 76 eller 77. Nej. Eller 84 eller vad man nu älskar, alltså det, eller 92 eller 94, alltså det, så är det, men det var jävligt snyggt, det var bra genomfört och Kiss kom undan med heden i behåll, absolut. Det här var, det var en bra PR-maskin för de kommande två åren som Kiss förhoppningsvis kommer vara aktuella. Så får vi väl nå utgivelsen snart. Men jag tänkte, du fortalte att du hade någon överraskelse till mig och Alexander också. Ja, just det. Ja. Den här äggklockan är tillbaka. Alltså det är en äggklocka där man sätter lite minuter här och så får man prata om ett ämne och det kan bli vilket som här, och jag har en skål här med. Ja, och nu vet inte jag och Alexander i det helt tatt vad du vill prata om. Nej, precis, så att vi tar ett ämne och så har vi ett par minuter och prata om det. Tanken är att det ska vara kort, snabbt och bara boom, att vi kör på här då. Men vi kör här nu då. Okej, första då. Ge mig tre underskattade Kiss-låtar i Kiss-katalog, Nils. Bara sån fort. Let Me Know, Mr. Speed, Baby Driver. Okej, okay. Jag tar Anything for My Baby, Nowhere to Run, Million to One. Jag tar Plaster Caster, I Had Enough, Into the Fire och vad kan det finnas något mer? Naked City tror jag. Vad härligt, vi fick 9 nya låtar här. Okej. Okay. Om vi tar åt andra hållet, de tre jobbigaste låtarna då, som vi har spelat sönder, eller som är över... I Was Made, Heavens on Fire och Lick It Up. Do You Love Me? Rock and Roll Night. Ska ta sista namn. Som är överrepresenterat, inte bara som man syns är dålig. Ja, men som är med lite för mycket nå. Och... Möjligen så är hos mig. Men den som står över alla som inte behöver att spelas någon gång igen, det är Do You Love Me. Alltså, det andra är helt grejt att det är i sättet för mig. Ja, vad ska jag? Jag är helt nollad här. Jag tar Beth.
Jag tar... Nej, det är svårt. Fan, jag vet inte faktiskt. I was made for loving you tycker jag ändå har en tjusning för att det är så många som gillar den i Heavens on Fire är ju jobb, alltså den är ju mycket bättre på studio än live. Den är inte bra som de gör nu. Då säger jag Heavens on Fire och så tar jag 100,000 years också. Ja, okay. Det blir inte bra här. Oj. Ja, då tar vi nästa. Tre konserter som ni upplevt som betytt mycket för er. Antingen bästa eller bara wow-konserter. Vem börjar? Ska jag börja? Ja. Anaheim 2019. Det var min första konsert på End of the Road-turnén. Det var magiskt att sitta eller stå på rad 3 och uppleva Kiss med en fantastisk show. Det var helt magiskt. Andra i London 92. Fantastiskt att se Kiss i England på Revenge-turnén. Det var så jävla bra och Kiss var tillbaka. Och tredje är Skandinavium 2017. Att få uppleva Kiss unplugged innan och sen få uppleva Kiss live och dessutom få ta med barnen och vara backstage och träffa hela barnen. Det var magiskt. Det är mina tre. Jag kan köra. Jag får nog säga Stockholm 96. Just för att hela den här... Det var ju första spelningen som jag såg på den inomhusdelen av reunion-turnén. Så det var bara elektriskt allting på den konserten. Så jag får nog säga en av Budokan-spelningarna i Tokyo 2013. Just för att man befann sig där man gjorde. Och jag får nog säga den andra Budokan-spelningen. För då fyllde jag ju år också och träffade bandet innan och fick kort ihop med bandet. Och de filmade ju den spelningen också. Så det var ju liksom... Det var magiskt på alla sätt. Och sen får jag nog faktiskt säga, alltså det går ju, det är jättesvårt att välja sådär, men jag får nog säga Vancouver tror jag, första spelningen på End of the Road-turnén. När man stod där och inte riktigt visste vad som komma skulle. Och jag var ju inne i arenan innan också och såg hela produktionen. Och sen helt plötsligt stod man där och visste att vad kommer att hända nu liksom. Och man visste att hela världen tittar på detta. Ungefär lite, kanske lite grann som Dubai också. Att man visste att det var extremt många som liksom var förväntansfulla och liksom alla var intresserade. Så att det är de jag väljer. För min del så första plats vill alltid vara Göteborg 83. Det var fullständigt magisk. Och nummer två så antagligen Donington 1996. Det att stå på andra rad mitt föran där, det var bara helt sjukt. Och för att inte välja 1.96 till så jag tror faktiskt indörspelningen på Kiss Cruise 5 när jag står helt föran där och de spelar hela live, det tror jag, det var bara så jävligt bra. Ja, härligt. Häftigt. Jag hade gärna sett dina två första där, Göteborg 83 och Donington. Donington var ju jävligt bra också, det får jag ju säga. Jag var lite längre bak på den spelningen. Jag stod vid mixerbordet gjorde jag på den spelningen. Men det var riktigt, riktigt bra. Och jag höll på i liksatsare. Jag var på träningsläge. Jag kunde inte åka. Ja, det var jobbigt. Ja, vi kör en till. Oj, det här tog den slut. Då tar vi sista här då. Ge mig de tre bästa Kiss-åren som ni tycker att Kiss har haft. Alltså överhuvudtaget alltså. Ja, jag kan starta. Eller häftiga som ni tycker är häftiga. Ja. För min del. 73, 74 och 75. Jag får nog säga 75. Så får jag nog säga 81. Just att jag gillar den perioden väldigt mycket. Så att 75, 81 och så får jag vara tråkig och säga 96 då. Med tanke på reunion och alltihopa. Jag säger 1984. För det året jag såg min första Kiss-konsert. Och det hände väldigt mycket. Lick It Up-turnén var häftig, var bra. Animal House-turnén var bra.
mycket medlemsbyten, och det var då jag bestämde mig för att Kiss var bäst, och det har de varit sedan dess. Sen så säger jag nog svårt. 1976 var ju ett häftigt år. För några år sedan har jag nog sagt 1977, men jag säger nog 1976. Och sen så säger jag 1975 också, för det var också jävligt häftigt då. Jag hade gärna velat säga 1980, men jag är nöjd. Jag har sagt om åren. Där tog det slut. Ja, hur gick det för oss, tyckte ni? Nej, det var ju grejt det. Jag syns det är kul det, men så här, när jag inte vet vad spörsmålen är, så syns jag det är kul. Det är jätteroligt. Jag köpte ju ett sånt paket här, så jag skulle få hem lite plektrum och en t-shirt och från Dubai. Ja, men det är samma. Du har den så den här 250 dollars packad, va? Ja, precis. Ja. Jag är lite spänd på när man ska få en länk till nedlastning eller något sånt. Ja, just det. Man ska få en länk till att kunna ladda ner. Ja, jag har inte fått det här. Nej. Ja, okej. Men vi kan titta på den hela månaden nu, eller hur är det? Ja, ja. Och det är ju en ny version som är ute nu med som de har flyttat den från livesändningen till där on demand, så det är hela den dokumentaren först, och så nu är det faktiskt har det är lite. Du ser inte själva scenen, men det kommer sån intro, och visst du har sett på den och ett på. Ja, ja, men jag tror det, men det var det inte från sidan att de filmade väldigt mycket. Ja. Väldigt märkligt. Det virker inte som de har någon film, det virker som bara som det är dronen de har, och så startar det. Det är ju rätt tragiskt om det inte skulle finnas där, för att alla vi som är Kiss-fan, vi vet ju om att de här första sekunderna är ju en av höjdpunkterna på. Ja, och visst du har sett självproduktionen, så ser det jävligt kult ut med att det står Kiss på de själva, för det är de storskärmarna som går till sidan. Ja, exakt. Så det är tragiskt visst inte har fått med sig det helt åt alltså. Ja, men har du får man en uppsättning plektrum? Det pratas om att det var tre uppsättningar plektrum på den här spelningen. Jag tror bara det stod ett sätt med plikter, så det kan vi får bara se vad vi får. Det kan gå till att det inte är det samma de har bytt att spela med heller, det vet ju fan med aldrig, för det är samma som du får de meet and greet plikterna har aldrig varit det samma som har varit på scenen, sant? Så det är, du får säkert en med den där logon, och så är det signaturen på baksidan, så kan det hända att de hade helt andra plikter de spilt med också. Ja, exakt. Ja, vi får se. Jag har en kompis som haft kontakt med Doc McGee. Han menar att Doc McGee har sagt att Kiss kommer turnera så fort de kan. Och det säger de alltid. Liksom, ja, men att när allt väl fungerar så kommer Kiss genomföra de konserterna man har tänkt. Och det är ju det man säger i Kissmaskineriet. Jag ser ju på sociala medier. Och var negativ då. Jag säger ju att vi kommer inte få se Kiss på skandinavisk mark förrän 2022. Det är jag helt övertygad om. Det är bara vad jag tror. Vi får se. Vi får se helt enkelt. Men sammanfattningsvis här nu då, Dubai, så jag tycker att det var jäkligt bra. Kiss såg bra ut. Man hade lite nya gitarrer. Man ändrar lite låttexter. Gene Simmons såg ut att vara i bra form. Paul Stanley såg bra ut. Tommy såg bra ut. Eric Singer levererade det han skulle, men var lite rund och hej och hå sådär. Och Kiss var väldigt hypade. Det var mycket larger than life-grej. Och jag älskar det. Att, fan vad roligt att ändå Kiss gjorde någonting här efter nästan 10 månaders uppehåll. Jag vill säga för min del så blir det godkänt med en liten plus bak. Ja, och jag tycker nog att det var liksom medelmåttigt för mig. Alltså jag som sagt återigen så såg inte jag live-sändningen, men det jag sett i efterhand så tycker jag att
Okej, okay, men inte mer. Det är betyget som jag ger. Man får inte glömma av också att de spelar på en ganska häftig tid, alltså på nyårsafton när folk är lite i feststämning och hela den här biten, så att det är ju ganska häftig tidpunkt de spelar, även om det är väldigt stora problem för många som kanske firar med familj och sitter och käkar middag samtidigt som konserten var, som exempelvis jag gjorde då, men det gick ju bra ändå, men ja. Ja, nej, men vi är klara kanske. Det är vi nog. Men så kommer vi tillbaka starkare ut på nyåret. Bättre och starkare än någonsin kommer vi tillbaka. Fan vad gott, okay. Vi är igång redan, det är ju skitgött. Japp, så då, keep on kissing! Can we other?